Jag är så glad, för några ordentliga män tog precis in på mitt fina rum. Och de heter Marcus, Mr. Courtney, Mr. Lawson och Mr. De var visst musikanter. De hade ett ärende till banken, men sen har de lovat mig en konsert. Missa inte Jonas Karlsson, Johan Reborg och Susanne Reuter med flera i komedin Lady Killers som spelas på Oscarsteatern i höst. Biljetter finns på showtick.se.